Urin är en avfallsprodukt som bildas i njurarna i samband med att blodet renas. Från njurarna transporteras urinen genom urinledarna ner till urinblåsan. Om urin backar tillbaka från blåsan kan det vara skadligt för dina njurar. Därför är det viktigt att du tömmer urinblåsan regelbundet. 4-6 gånger per dag är lämpligt beroende bland annat på vätskeintag, kost och medicinering samt orsak till kateterisering. Var noga med att urinblåsan blir helt tömd varje gång eftersom resturin i blåsan kan orsaka urinvägsinfektion. I denna film kommer du steg för steg att lära dig hur du tömmer din urinblåsa med en kateter. Det är faktiskt rätt enkelt men kräver självklart lite övning. Börja alltid med att tvätta dina händer med tvål och vatten. Handdesinfektion kan användas om du inte har tillgång till tvättmöjligheter. Se till att du har allt du behöver innan du sätter igång. Du behöver en kateter i lämplig storlek och eventuellt en urinpåse eller förlängningsslang. Du behöver möjligtvis också en byxgalge, mild tvål och, om du vill, något att tvätta dig med. Avlägsna den lilla grå skyddsetiketten på baksidan. Fäst sedan förpackningen på en ren och torr yta med hjälp av klisteretiketten. Låt förpackningen hänga så att du lätt kan nå den. Öppna den övre delen av förpackningen genom att dra i ringen mot dig och sedan neråt. Du kan också öppna förpackningen utan att använda ringen, men öppna den inte med munnen. Dra endast isär förpackningen ner till markeringen med de två grå prickarna. Dra ner dina byxor och kalsonger så att du kommer åt att kateterisera dig. Du kan använda en byxgalge för att hålla kläderna på plats. Det kan vara praktiskt att placera lite skyddspapper under din penis för att undvika eventuellt spill. Var noga med din hygien och dra alltid tillbaka din förhud när du tvättar dig. Det räcker att du tvättar underlivet en gång per dag och när du upptäcker synlig smuts. Förhuden ska vara tillbakadragen varje gång du för in katetern. Ta katetern ur förpackningen och vrid handtaget och konnektorn för att öppna. Se till att hålla båda ändarna av katetern uppåt för att undvika spill av vätskan inuti skyddshöljet som omger katetern. Om du använder en urinpåse kan du enkelt koppla den till konnektorn för att tömma ut urinen. Se till att katetertippen inte kommer i kontakt med något innan du för in den i urinröret. Om den skulle göra det tar du en ny kateter. Om du inte ansluter en urinpåse, töm ut vätskan i toaletten. Rikta penis upp mot magen så att urinröret rätas ut. Detta underlättar införandet av katetern då urinrörets naturliga S-form ändras till en U-form. Tryck lätt på ollonet med dina fingrar för att öppna urinrörsmynningen men kläm inte för hårt runt urinröret eftersom det då kan bli svårare att föra in katetern. För att underlätta införandet är det viktigt att du slappnar av. För att få kontroll över införandet, tryck försiktigt på handtaget där pilarna visar. Håll i penisen medan du för in katetertippen in i urinröret. När katetertippen är inne i urinröret, se till att du håller din penis och det turkosa handtaget i samma hand. För stegvis in kateten med den andra handen. Det är lättast att föra in kateten om du tar tag i skyddshöljet nära ollonet. Eftersom katetern skyddas av det torra skyddshöljet kan man ta på hela katetern. För lugnt och kontrollerat in katetern i urinröret. Du kan känna ett visst motstånd när katetern passerar slutmuskeln. För in katetern till dess att du ser urinen börja komma och fortsätt därefter ytterligare någon centimeter. När urinen slutat rinna ska du hosta till, röra på överkroppen eller krysta lätt för att på så sätt säkerställa att blåsan blir helt tom. Dra långsamt ut katetern en liten bit. Om urinen åter börjar rinna väntar du till dess att det är tomt. För penis upp mot magen och dra ut katetern. Återförslut katetern genom att vrida ihop handtaget och konektorn. Lägg sedan tillbaka katetern i förpackningen, vik ner flikarna och stäng helt med den stora klisteretiketten. Du kan slänga katetern och förpackningen i ditt hushållsavfall. Spola inte ner produkten i toaletten. Tvätta dina händer och du är nu klar. Viktigt! Självkateterisering får utföras först efter noggrann instruktion från läkare, uroterapeut eller sjuksköterska. Denna film ska endast ses som ett komplement till den instruktionen.